Ja, hej allesammans. Nu ska ni få vara med på en liten resa som jag gjorde igår. Jag åkte här från Älvdalen till Mora och sen tillbaka hem igen till Älvdalen. Jag började filma lite grann vid Gåsavstrakten, där man kan se vid vattnet där nere då, nerför bergen där. Så, och sen lite grann undan för undan och sen in i Mora. Det där har jag lagt på lite speciellt musik där då på det där alltihopa då. Sen blev det på resan hem så att jag fick med lite tåg och lite allt möjligt blandat till tågen där vid stationen och järnvägsbron och lite mackar där och så bensinmacka och sånt där. Så att det är kul att få med lite av varje då så att man ser lite grann smått och gott och vattentornet där borta vid lasarettet där som brukar lyssna på kvällen sen och så där också då. Men nu var det dag då så lyser det väl inte då. Så att, men sen så efter Mora-resan då så blir det sen ett tvärklipp sen mot kvällen här hemma. Det där blir liksom väldigt fin kvällshimmel. Det var väldigt fina färger då så att det så kommer tranorna där på slutet också då i själva videon med musiken som jag lagt till där då. Med musik så att då. Och alla ser så kommer då tranorna då med naturellt ljud. Så att mycket nöje allihopa och ha det bäst här uppe varje dag om jag tror på själva och självförtroende. Hej hej!
Oj. Wow. Oj.